Då har vi B-uppgiften. Hur många personbilar är det? Då löser jag det här ekvationssystemet. Och eftersom att jag vet här att x är lika med 2y plus 30, så använder jag mig av substitutionsmetoden. Där jag substituerar det här x:et med den här informationen 2y adderat med 30. Sådär. Jag får då följande. 2 stycken y adderat med 30 adderat med det här y:et är lika med 240. 2 stycken y och ett y till, det är 3 stycken y plus 30 är lika med 240. Subtraherar med 30. Sådär. Så då får jag 3 stycken y är lika med 210. Sedan kan vi dividera med 3 där. Dividera med 3 där. Så får du att y är lika med 70. Sådär. Och y blir ju antalet lastbilar. Så jag har att antalet lastbilar är 70. Och eftersom tillsammans så blev de 240. Så kan jag tala om hur många personbilar det är. Jag vet då x står ju för personbilar. Antalet lastbilar plus 30. Antalet lastbilar gånger 2 plus 30. Så x då är lika med 2 multiplicerat med 70 adderat med 30. 2 gånger 70 det är 140 plus 30 det är 170 stycken. Så svar, det var 170 stycken personbilar på parkeringsplatsen.